jag inte kan svara just nu, men jag kanske hör av mig sen. Ha det fint. Puss och kram. Tja, det är det. Hej. Så du är Lina? Hon gick eller typ sprang förbi för en stund sen. Ut! Alltså det är nog ingen idé. Det var typ en kvart sen och hon verkar ha bråttom. Fan! Vad har hänt? Ha det fint. Puss och kram. Hej. Du, det var inte meningen att det skulle bli så. Var är du någonstans? Jag tänkte inte att... Jag blev bara så himla arg. Ja, du vet... Jag försöker bara bry mig. Eller... Elina, du vet att jag bara... vill att det ska bli bra ju. Var är det någonstans? Kan du ta av dig? Eller, jag vet inte. Förlåt. Kom, sätt dig. Har det hänt något? Jag hatar din idiotkompis. Vem? Frank? Ja, vem annars? Vad har han gjort? Han har sabbat min systers liv och nu vägrar hon prata med mig bara för att jag vill att hon ska må bra och inte bli som min. Alltså jag vet att Frank inte är den intelligentaste, men... Vad är det som har hänt mig? Alltså... Hon svarar inte, hon hatar mig, hon bara... Kan du typ andas, eller vad säger man, ta det lugnt? Ja, ta det lugnt. Det var som... Jag kom in i köket och så satt de där och drack öl. Jag menar, Elina får inte, hon är bara 16, så... Ja, jag kom och jag blev arg, alltså jag blev asförbannad. Och så jag åt Frank att gå och han blev sur. Men då gick han, men då gick Elina också. Alltså, jag tänker, jag menar, är det egentligen jättefarligt? Vad? Att de drack öl och så, att de stack iväg. Överdriver du inte lite? Alltså, jag menar ju inte som något negativt, det var det att... Det är väl inte jättefarligt? Du fattar inte. Nej. Du fattar verkligen, verkligen inte. Vad är det? Jag vet inte. Det är... Min mamma och Elinas också. Alltså. Det är inte så himla bra. Eller alltså, det är skit. Jag älskar väl henne också. Hatar. Jag vet inte... Hon har problem med alkohol och att dricka. Jag brukar inte prata om det. Och det är som att man... Efter ett tag blir man helt knäpp. Man tror att det är normalt, liksom rädslan. Och man går och kollar efter sprit var det kan ligga... Bara för att i garderoben liksom. Och så tänker man att alla andra gör så, men så är det inte. Och sen när alla pratar i skolan. Och så, det har ju varit så här länge. I perioder alltså. Ibland bättre, sen sämre. Jag blir så jävla förbannad. Hon är som en unge. En jävla unge. Jag vet inte. Är du rädd att Elina? Mm. Alltid. Hon kan vara vad som helst, men jag vet inte vad hon är. Vad som helst kan hända. Jag måste ta hand om. Jag fattar. Alltså gud. Jag ska typ ringa Frank och kolla om Lina är kanske där. Jag vill inte se honom. Aldrig. Ring honom då.
Ja, tjena, det är Josef. Ja. Ja, jag är kvar. Du, har du Lina? Jag är bara så jävla rädd att något ska hända. Eller inte hända, utan om det ska bli som henne. Alltså jag vet inte vad jag ska säga, men hon kanske... Josef kanske hittar henne och så kan ni prata. Reda ut allt liksom. Det kommer ordna sig. Fick du tag på honom? Vad sa han? Är Elina med honom?